Hej! I den här genomgången går jag igenom konjugat- och kvadreringsreglerna. Som utgångspunkt tar jag det här exemplet. X plus 5 i kvadrat. Det där ska jag hantera på något sätt. Och vad betyder egentligen det här som står här? Jo, det betyder att jag ska ta x plus 5 gånger sig själv. Och nu kan vi parentesmultiplikation så vi utnyttjar det. Jag skriver alltså om det som två parenteser gånger varandra och jag multiplicerar term för term. Jag får x kvadrat plus 5x. X gånger 5 är ju detsamma som 5x. Sen blir det den gånger den som också ger 5x och slutligen 5 gånger 5 blir 25. Resultatet blir alltså x2 plus... Här hade vi ju två sådana termer. 5x plus 5x ger 10x. Och så plus 25. Vi ska upprepa den här proceduren på ett annat exempel. Där vi har a plus b i parentesen. Först skriver jag alltså det som a plus b gånger a plus b. Resultatet blir a2 plus ab plus ab igen. ba är detsamma som ab och plus b2. När vi analyserar det här så ser vi att vi har första termen här, a1 i kvadrat först och på slutet har vi b1 i kvadrat. Däremellan har vi två likadana termer som båda är a och b. Och jag slår fast att vi har a2 plus 2ab plus b2 av det där. Det här mönstret som vi kunde slå fast här, det kallar vi för första kvadreringsregeln. Den säger alltså att har jag en parentes med a plus b i kvadrat sen så är resultatet första i kvadrat plus två gånger första gånger andra plus andra i kvadrat. Och här kan vi göra en geometrisk tolkning av det här. Jag har här en stor kvadrat med ena sidan a plus b, andra sidan a plus b också då förstås. Den här representerar ju a plus b i kvadrat. Och jag kan notera eller konstatera det att om jag då tar a2, det är den där, a gånger a. Sen ska vi ha 2ab. Och ab är ju en sån här liten här, men den har ju sidan b där och a där. Det är den där. Två sådana har vi. Jajamän, där har vi en till. Den är ju b gånger a den där. AB också. Och då har vi alltså a2 plus 2ab och det fattas den där lilla och den är ju då b gånger sig själv, b kvadrat. Och där fick jag ihop det. Första kvadreringsregeln då illustrerad med ett geometriskt exempel. På motsvarande sätt ska vi komma fram till hur den andra kvadreringsregeln ser ut. Den representeras av det här exemplet, x minus 4 i kvadrat. På samma sätt som vi gjorde nyss så skriver jag om det med två parenteser gånger varandra. Och jag får x kvadrat minus 4x igen. Och slutligen minus 4 gånger minus 4 som är plus 16. Och de här kan vi dra ihop till minus 8x och vi har x kvadrat minus 8x plus 16. Och jag upprepar proceduren med a minus b i kvadrat. A minus b gånger a minus b. Och vi har första gånger första a2 minus ab minus ba eller ab igen. Och minus gånger minus där gör att det blir plus b2. Vi drar ihop det och ser att vi har första i kvadrat a2 minus 2 gånger a gånger b, 2 gånger första gånger andra. Och slutligen plus b1 i kvadrat. Och därmed kan vi slå fast den andra kvadreringsregeln som det här då är. Vi ska göra en geometrisk tolkning även här. Eller kopplat till geometri. Här har jag nu, jag har ju a minus b i kvadrat. Och då tänker jag mig att den här kvadratens sida är
A hela vägen dit. Och den här lilla biten är B. Det betyder att A minus B är den här sträckan. Och likadant på den andra sidan. A och B. Det där är alltså A minus B. Betyder ju att A minus B i kvadrat, det är den här delen utav figuren. Det där är A minus B kvadrat. Kan vi nu visa att det är hela A i kvadrat minus 2AB plus B2. Det är det vi ska göra. A, hela A2, det är ju den stora kvadraten. Vi tänker oss att vi har den stora kvadraten här. Från den stora kvadraten ska jag ta bort 2AB. Jag börjar med att tänka att jag tar bort 1AB där. Och så tar jag bort AB igen. Då har jag tagit bort 2AB. Men observera, då tar jag bort för mycket. För då har jag tagit bort den här lilla kvadraten där nere två gånger. Så jag måste lägga tillbaka en sån. Lägga till B kvadrat för att det ska stämma. Och då ser jag att det här stämde mycket bra. A minus B kvadrat är hela A2 minus två sådana, de här gröna. Plus den där gula B2. Vi har en regel kvar att visa, nämligen konjugatregeln, och den representeras av det här exemplet. Vi har två parenteser gånger varandra med binom i båda. Och det är plus framför den andra termen där och det är minus framför den andra där. Annars är de exakt identiska. Hur blir det då när jag utvecklar det här? Jag multiplicerar ihop enligt parentesmultiplikation. Första gånger första är x2. Den gånger den blir minus 3x. Andra gånger första blir plus 3x. Och 3 gånger 3 här slutligen är 9. Och vi har olika tecken så det blir minus 9. Alltså minus 3 i kvadrat. Här noterar vi att vi har minus 3x plus 3x. De tar ut varandra och vi landar på x2 minus 9. Vi konstaterar att det är den första här i kvadrat minus den andra i kvadrat. Och vi visar också det där med a plus b. A plus b gånger a minus b. Vi utvecklar. Vi får a2 minus ab plus ab och minus b2. Minus AB plus AB tar ut varandra och vi landar på A2 minus B2 och har därmed visat konjugatregeln. Vi utgår ifrån den här rektangeln där vi har den här sidan A och även hela den här sidan är A, så att det här är ju då kvadraten A2. Sen har vi en sida B här. Här ligger en rektangel med samma sidan B där och sidan A där. Sen har vi här också då, den här sidan är ju då A minus B. Därifrån dit är det A minus B, för den där biten är B. Okej, vad betyder det här? Jo, det betyder att A plus B gånger A minus B blir den här rektangeln. Som sagt, den här sidan A plus B, den här sidan A minus B. För att nu visa regeln så gör jag så att jag tar bort den där. Så. Jag vrider till den och så flyttar jag den dit ner. Så. Och jag vill visa att den här blåa arean är hela a kvadrat som var den där. Minus en liten bit. Och vilken bit då? Jo, minus b2. B2 är ju den där. Och jag ser att det är precis lika mycket som den här vita lilla rutan där. Så jag har alltså visat att a plus b gånger a minus b är a2 minus b2. Sammanfattningsvis, vi har lärt oss tre viktiga regler. Den första här då kallar vi för konjugatregeln.
Det var den vi nyss såg som säger att a plus b gånger a minus b är a2 minus b2. Vi har sett kvadreringsreglerna som vi då har utav två sorter, den första och den andra. Första där vi har plus i parentesen och andra där vi har minus i parentesen. Och vi utvecklar dem till a2 plus 2ab plus b2 och a2 minus 2ab plus b2. Observera att det är bara den mittersta dubbla produkten här där det skiljer sig i tecken. Det här är oerhört viktiga och användbara regler som man ska lära sig att använda. De finns i formelsamlingen, men man lär sig dem ganska snabbt utan till. I formelsamlingen för kursen så finns de på första sidan och ser ut precis så här. Här kommer nu då ett räkneexempel på vardera regeln. Vi börjar med den här. 2x plus 3 gånger 2x minus 3. Vi ser att det här är ett exempel på det vi kallar för konjugatregeln. Jag kan också här nämna varför den heter konjugatregeln är för att de här två parenteserna säger man är varandras konjugat. De är exakt lika men har olika tecken här framför ena termen. Ja, vad skulle vi göra? Jo, vi ser att konjugatregeln sa ju att vi skulle ta första i kvadrat minus andra i kvadrat. Och vi får då 2x i kvadrat minus 3 i kvadrat. Och 2x i kvadrat, om vi utvecklar det så ska vi ju tänka 2x gånger sig själv. Så vi får 4x2 och så får vi då minus 9. Nästa räkneexempel säger 5a plus 3b upphöjt till 2. Det är naturligtvis bra att ha de här reglerna framför sig när man börjar jobba med det här, så att jag har lagt in en liten ruta med reglerna här. Och vi funderar över vilken av de här passar till den här, vilket mönster ska vi gå på här. Ja, vi ser att den här stämmer bra överens med den första regeln här. Det är första kvadreringsregeln, för vi har plus här emellan. Och vad skulle vi göra? Jo, vi skulle ta den första i kvadrat plus 2 gånger första gånger andra plus den andra i kvadrat. Och då gör vi det. Vi får alltså 5a i kvadrat plus 2 gånger 5a gånger 3b plus 3b i kvadrat. När vi förenklar det här så får vi alltså då här 25a kvadrat plus 2 gånger 5 gånger 3 är 30, så 30ab och plus 9b kvadrat. Sista exemplet, 2x minus 3y i kvadrat. Vi tittar på reglerna och ser att det stämmer bra överens med den andra här, det vill säga andra kvadreringsregeln a minus b kvadrat. Och vi får 2 första i kvadrat, 2x i kvadrat minus 2 gånger första gånger andra. 2 gånger 2x gånger 3y och plus 3y i kvadrat. Här har vi alltså minus framför mittersta termen. Och när vi utvecklar det så blir det 4x kvadrat minus 12xy plus 9y2. Tack för det.